Vi vet också att det finns stora nationer med inte alltför demokratiska regeringar som också har stora intressen av att investera i våra länder. Och allt det här måste man vara lite uppmärksam på. Och vi kan tillsammans med dem och aktörer från Sverige och Norden och till och med Saudiarabien och alla möjliga länder bygga Åland till det mest klimatsmarta samhället i världen. Som ett mikrosamhälle som fungerar där alla elementen finns. Jag försökte under många år som energiminister att både lära mig att tala elektriska och kilowattiska. Och jag kan garantera det är inte enkla språk att lära sig. Det är mycket man måste förstå i hur den här elmarknaden fungerar och också det här vad kilowattiskan innehåller för gigantiska volymer som är svårt för den vanliga lagtingshjärnan att alla gånger kunna omfatta. Vi vet vilket jätteprojekt det var att bygga den här Nord Streams ledningar i Östersjön för att leda rysk gas över till Europa. Och det är giganter på den här marknaden och det är många länder med stora intressen. Vi vet också att det finns stora nationer med inte alltför demokratiska regeringar som också har stora intressen av att investera i våra länder. Och allt det här måste man vara lite uppmärksam på. Med stora internationella energipolitiska intressen. Att vad händer med det lilla samhället när de här intressena kommer in? Och hur hanterar man dem? Och hur står man upp sen för sitt samhällets behov och att man inte har sålt sig totalt till någon slags internationella investorer som man sen inte kan överhuvudtaget påverka? Och vi vet hur man från ryska intressen till exempel begränsar energiöverföringen till Ukraina när man ville ställa till det. Det här handlar om massiva säkerhetspolitiska aspekter kring energifrågor. Ja, det vill jag väl göra klart att om klimatpolitiska intressen står emot försvarsintressen så vill jag nu hoppas att försvarsintressen inte ska hindra viktiga klimatstrategiska satsningar. Men breda parlamentariska överenskommelser. Jag tror jag myntade begreppet i det här lagtinget och har jobbat för det under många, många år. Men det saknas uppenbarligen en mognad för att kunna hantera den här typen av frågor. Och varför? Någon slags, som jag ser det, missriktad omsorg om ekonomin. Jag menar, den som inte satsar, den får heller ingen tillväxt i ekonomin. Och han menar då förstås den framgångsrika energi- och teknologisektorn i Vasa som har en marknadspotential på 300 miljarder per år. Han säger också att nu finns det ingen plats för byapolitik utan nu måste landslagströjan på. Norrbotten, var det på nyheterna igår, växer, behöver inflyttning på över 10 000 nya jobb för jättesatsningar i grönt stål. Ett fossilfritt järn och stål som kommer att revolutionera hela stålindustrin. Vad är vi tillräckligt offensiva på idag här på Åland? Vi satsar ju inte någonting på någonting. Build Back Better-programmet. Bidens jobb och ekonomiska recovery plan. En helt ny ekonomi, ett helt nytt sätt att tänka på klimat och social rättvisa. Varför pumpar EU in 1,8 biljoner? Jo, därför att man vill bygga en ny värld. Och att i Storbritannien, som man har kört ner i princip sin nationella hälso- och sjukvårdsservice, så covid-19-krisen ger oss möjligheter nu till en ny återuppbyggnad av ett nytt samhälle. Det kan inte vara så att vi ska gå tillbaka till det gamla. Till det gamla. Där det är åtstramning och nedskärning och kraftig nedbantning av den offentliga sektorn. Kan man inte tänka sig att Åland skulle kunna vara en del av en mera framåtsträvande skola i sin syn på ekonomi? Vågar man tänka den tanken? De här strömningarna kommer ju inte från mig
utan de kommer överallt i hela världen. Från World Economic Forum, från Davos, från Internationella valutafonden, från USA:s nya regim, från EU, från Finland, Sverige, Tyskland. När vi nu stöder företagen så kan man ju också kräva saker samtidigt. Där har man kommit överens om en sak så håller man ihop. Man är lojal mot partilinjen även om man kanske dessvidare och kliar stundom. Men det som hände under förra mandatperioden så var att Mattssons eget parti Centern hamnade i opposition. Och jag menar att de klarar inte av sin roll som oppositionsparti. Debatten blev för hård och för anklagande och stundom så nedlåtande så att det ni har sett av oss här, det finns inte i närheten. Ja. Och att vi också här försöker bygga bättre än det som vi har haft tidigare och använder oss av den här krisen som en möjlighet. Och där vi satsar på inflyttning och attraktionskraft. Men nu är det tid för allianser för post-covid. Det nya Åland, den nya gröna given. Det handlar om ekonomiskt ansvar. För det är faktiskt inte så lätt, även fast man tittar på ekonomiska möten från Davos eller följer Bidens nya ekonomiska politik och satsningar worldwide, vad som händer. Vi är inget eget land. Åland har begränsade resurser och vi har en urusel ekonomi som vi skrapar ihop långt före pandemin slog till. Och att få det att låta som att vi har stått stilla och står stilla. Vi har byggt om golfbanor, vi har haft gästhamnsprojekt, vi har byggt Pommerndocka, vi har haft matprojekt, vi har byggt fotbollsplaner, friidrottsarenor, sjöfartsmuseet, Pommerndocka. Vi kan göra listan jättelång. Ledamot Gunell får det att låta som att vi är på väg tillbaka till stenåldern. Det stämmer ju inte. Men man kan ju inte nu gå tillbaka till någon sån här Hoover-politik som man hade i USA. Som också var bara nedbantningar och nedskärningar i offentlig sektor. Hur ser ledamoten på det? Möjligheten att kamma hem pengar från Finland och EU genom Finland? Ja, för det första så måste man ju sluta håna att de lånar. Ni ska komma ihåg att vi får dem också. Vi får till sjöfartsstöd. Utan finska lånade pengar skulle vi inte ha en båt som trafikerar hit. Och verkligen fundera igenom hur vi med hjälp av goda vänner med tekniskt kunnande på annan håll kan göra vårt samhälle världsunikt. Och vi kan tillsammans med dem och aktörer från Sverige och Norden och till och med Saudiarabien och alla möjliga länder bygga Åland till det mest klimatsmarta samhället i världen. Som ett mikrosamhälle som fungerar där alla elementen finns.